Det är inget viktigt. Här är vi i en trång och mysig bil. Ja. Alltså titta, vi har fan ingen space alls. Jag har nog aldrig suttit i en packad bil. Det är precis som en Walkman. Han ska ha det mest flott, han kör. Jag ska köra i 3 timmar här, vet du. Så vi är på väg mot när kom vinter dess? Dess och kun, samma år, dess och kön. Jävla god buss. Ja. Tog du på dig en tur? Nej. Kommer du på efter 200 år att vi alla är Weebos innestynne? Jag gillar Japan och Kapkor, ja! Kapkades! Japan! Där bakom väskan, över bergen, så har vi Emma. Och så har vi trafikanten Mojne. Tja tja blogg. Nej, och så har Råla där. Tja tja, idag är vi på väg till Linköping. Där ska vi träffa alla våra söta små kommentarbebisar. Och ska vi promota vår lilla förening. Och klaga på alla arrangörer då där med. För att vi är ju bäst, och då måste de räkna med att ta lite kritik. Never mind. Ja, han var tja, vadå, hej, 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 vi ska berätta lite anekdoter om de här 3 timmarna på väg till Linköping och när kom vinter. Det kommer bli trevligt faktiskt, väldigt. Det kommer bli en resa. Ja. Det kommer vara en resa och ett äventyr som vi aldrig kommer glömma bort genom våra ungdomsår. Ungdomsår! Du, det var ett par år sedan för en annan. Vi vet att du är 65 och går i pension snart. Ta det lugnt med pensionen. Shish, jag har precis börjat jobba. Ta det lugnt med pensionen. Vi står till vänster. Vi står till vänster. Vänster, vänster, vänster. Det löser sig i vänster. Och vänta där borta. Då har vi en bättre vänsterskilt. Vänster. Ja, ja. Ja, det är inte som i Lesjöfarsta. Har de inga pizzerier, eller hur? Är det så litet? Det var de som sen hade, vad var det, 2 pizzor? Ja, men två. Vi åkte förbi 2 stycken. På den, det var 4. Ja, det var 4 sammanlagt, alltså vi åkte förbi. Nej, men KG bara, det finns inga pizzerier i Lesjöfors. Och man bara, ja, han är ju Lesjöfors. Ja, han är Lesjöfors. Man skulle kunna påstå att han är blond, men det är han ju inte. Det är det han inte är. Nej, han är ju röd. Han är ginger. Ginger, ja. Han är bara en ginger lover. Vad får du säga? Aha. Säg vadå? Ja, vi sitter just nu och pratar om hur jag, den mest otekniska lilla satan i världen, ska kunna hjälpa honom med en GPS. Ja, men vi behöver inte GPSen nu. Jag måste gå till bli med GPS-tjej liksom och sitter och säger allting som GPSen gör. Ska mycket män sen. Ja. Men jag sitter och försöker mentalt förbereda mig för den här that task. Ja, eller så gör jag det. Nej, får du inte. Du är inte kvinna. Du är inte kvinna nog. Så för att vara kvinna så måste du i alla fall ha som mig typ D-kupa. Så allting undrar vad då? Så jag bög då? Ja. Du är så bögig, Chris! Alltså, vad fan! The logic! Har ni några spännande anekdoter om Krillehörna? Det var en gång en person som bodde i Krillehörna. Men den flyttade. Och så alltså, var det ingen kvar. Det var ingen kvar. Hon var så intressant. Så de gick och hämtade en annan arrangör. 3 små arrangörer. I lilla Auschwitz. De tyckte det var så intressant. Så de gick och hittade en 4:e arrangör. 4 små arrangörer. I lilla Auschwitz. Det tyckte de var så intressant. Så de gick och hämtade en annan baby. Så de gick och hämtade en annan arrangör. 5 små arrangörer. Really, are you going for this all out? Gubben och gumman satt och då inte fick det att prova. Hade vi vår Ember här, då fick vi att prova. Ember kom, Ember rock. Ember, gubben och gumman satt och då inte fick det att prova. Jag älskar chips. Jag lever för chips.
Jag delar med mig av chips. I bet you were born naked too, huh? Chips kun. Nej, ät inte chips kun. Emma, ät inte chips kun. Nej, chips kun. Samma dess. Chips och samma dess. Jag ska ha chips samma. Men vill du ha chips samma? Jag ska ha chips samma. Chips samma. Här kommer han. Är det du? 3, 2, 1. Jag är på väg. Och jag älskar varje steg jag tar. Alla noll steg eller vadå? Jag är på väg. Har bästa vägarna kvar. Okej, kom igen Chris, lite dance moves nu då. Åka bajs! Bitch, do you even dance like me? Hey, do you even lift? Look at me. Ja, vilket, det måste vara charmigaste danspartnern du har någonsin haft. Men åh nej, vi har samma klänning. Kom, vi sticker. Jag trodde inte jag hade kläder på mig. Hej. Hej. Alltså... Du vet ikväll, så är det jag och madrassen med Roland som ska sova. Oh. Roland madrass. Ja, ja, så där kan man väl vara... Någon som är väldigt glad över att vi har hittat vårt rum här på gymnasieskolan. När kom vinter? Vi har anlänt till Linköping. Varför inte man fanns i medes? Ja, eller hur? Jag tror du, vi kan åka till Ikea imorgon och köpa en ny. Nej, vi har bara en Archimedes. Nej, men det är hans, okej, det är hans tvillingbror. Archimedes. Och Archimedes. Archimedes, förlåt. Jag känner bort det. Svärdet i stenen. Han är jävla uklass. Ja! Han sa, snacka skit. Åh, oh, det är ass. Nu. Hej och välkomna till Jag och Kajs träningsvideo. I den här videon tänker jag, Roland, visa er hur man mest optimalt tränar din kropp. Du börjar med att ta Super Pump 2000. Specialt designat för ändamål som konvent och disco och rave och sånt. Allt man trampar på stället. Och nu tänker jag visa den hemligt utvecklade tätmetoden för att bäst träna tätmetoden mage och lår för att få den där efterlängtade träningsformen på din kropp. Ja, det kommer ju fan ta en stund det där. Ni gör den där nyckeln till din kropp här. Men om du är ja, och bara för att utföra den maximala träningen så rekommenderar du lite bergsljudet. Så får du en klättra till oanade höjder. Så får tulla, tulla. Ja. Jag får säga jag är det här. Jag har en specialutvecklad madrasspump. Är utformad så att ge dig den maximala njutningen. Därför, ja. Därför. Titta, och större bröst. Hon har använt den själv. För pumpa upp. Ja, alltså förr i tiden hade vi bara A-kupa, nu har jag D-kupa och alltså... Allting på grund av superpump! Och superpump fick jag även de här fötterna, den här magen och den här madrassen. Och den var så... Min ja. Är så... Den kan till och med... Ja, den är på... Den på köpet när du köper superpump. Och fick en tatuering på ja, det är en timme kvar till Jojkaj-rummet öppnar och vi firar med att titta på en massa skit 3. Men du ska ju inte ens använda den någonstans. Så, Chris, taggad? Ja, bacon! Emma! Tada! Är du taggad, Emma? Och jag har gjort våran tröja.
New style. Jag har klippt den. New age. New age, yeah. Mm-hmm. Är du taggad? Yeah! Yeah! Make a girl! Dansande pojkarna. Hallå! Är du taggad? Ja! Dåligt. Är det ett kuddspel då? Där nu är matchen över. Fattar ni hur man spelar? Och spelar så att Chris vän. Ja! Ja! Oh, miss on the mat! You son bitches! Åh, sådär bra vinnare liksom. Nu kör vi lite vår nya variant av läskpåsmakning. De ska även få tävla, säga vad de tycker om läsken och, eller skriva vad de tycker om läsken och kunna vinna ett litet pris. Jag ser ingen som spottar ut läsken än i alla fall. Och det smakar som en varm sommaräng i juni när jag var bakfull och åt potatis. Ja, nu har vi suttit där och granskat de finalisterna i läskprovsmakningen. Oh, yeah. Mm. Ja, det är så mycket. Oh. Hej gulet, jag har saknat dig. Åh, skönt i chatten del 5. Ja, anyhow. Ja, och vi har då kommit fram till favoriterna. Favoriterna. Ja. Och vi har då 5 stycken. Och jag kommer nu läsa upp en av varje. Ja. Liksom en grej av varje. Jajamän. Och vi ska se vem som är vinnaren. Jajamän. Men av nummer 1, Theodor. Hans roligaste var om Miranda. Där han då säger att hade det varit Guds svett så hade jag inte konverterat. Nummer 2, Peter. Om varför säger Miranda? Det heter Mirinda, förlåt mig. Om Mirinda. Om jag kunde slicka på Robert Aschbergs flint skulle det ha smakat så här. Distinkt och bestämt. Nice. Åh, oh, that Robert Aschberg. Ja, oh, sexigt. Nu ska vi se. Och av alla svåra Bengan. Det har inte sett den. Det får jag nästan kolla på sen. Då har vi om Jolly Cola. It's sweet like the new. It's gonna make you jolly. It's gonna make you jolly. Och nummer 4. How dare you. Nummer 4 av Michaela om vaniljkola. Smakade som en banan som precis kommit ur en apas arsle. Liksom så där söt och krämig. Nom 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 nom. Yeah, you heard me bitches. Nu måste jag se vilken var det här. Ja, här har vi om Coca-Cola vanilj. Tar du en vaniljstång, bakar en kaka, sen tappar du vaniljstången i smeten, sen tappar du smeten i din cola. Resten är ju historik.